Nu är vi på väg ut till Storholmen utanför Lidingö. Här ska vi träffa Kristoffer. Kristoffer och hans familj ska idag installera deras nya pumpstation. Flykt Compit 460. Här har vi Kristoffer. Vi står här på Storholmen, min hemö. Bott här i 10 år nu och vi trivs väldigt bra. Men vi håller på och gräver ner en pumpstation då, så att vi ska få en ordentlig avloppslösning. Det är en väldigt smidig pumpstation i liksom hanterbar storlek. Jag har faktiskt själv transporterat över den, över vattnet, på en man då. Nu är vi igång. Här ser vi förberedandet för att ställa pumpstationen på plats. Som vi har sagt tidigare, den är väldigt lätthanterlig och enkel. När pumpstationen är på plats så är det bara 2 saker kvar att installera. Avloppsrören och elen. Här är Jörgen när han förbereder för avloppsröret från huset. Elektroniken är installerad och förberedd. Det enda elektrikern behöver göra är att koppla in elen. Vad tycker elektrikern? Ja, det är ju lite plug and play kan man väl säga. Du stoppar i dina kablar, du drar fast skruven och sen så är det i stort sett klart. Nu när det är klart är det bara att fylla igen och göra snyggt. Vad ser du mest fram emot, Kristoffer? Ja, det ska bli väldigt skönt faktiskt då. Få byta ut befintlig lösning mot någonting som är lite mindre underhållskrävande och mer driftsäkert.